Då glömmer man ofta bort att det är ju faktiskt 42 kilometer på slutet. Om man har ju sprungit halva den så har man fortfarande Göteborgsvarvet kvar. Det finns gott om tid att ta slut i kroppen på en Ironman. Hello, Nari from Finland. They're getting all these names right. And it's an excited Helmut is here. Helmut Kostak from Germany. Hop up on Helmut. Och Peter!